Medilito! Gol, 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 gol! Ey, bror, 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 vi vann första matchen. Du måste komma till Eskilstuna. Det är forsfrost imorgon. Vid klockan ett spelar vi. Så jalla, ta med kameran, kom upp till Eskilstuna. Imorgon klockan ett är det fucking krig mot de där gubbarna. The Australian champs. We're gonna fuck them, man. Ey, det har varit eld om du kommer. Vamos! Hami, grattis till vinsten igår. Tack så mycket. Vilka möter du idag? Grattis till igår. Har jag berättat för dig när vi var ovänner i ett halvår? Nej. Ett halvår, ja. Hur länge var det? 3 månader? Ja. Eller har du exakta datum? Ja. Vi ska lägga ut det. Vi ska lägga ut det med YouTube-avsnittet. Ja, du får lägga ut dina kommentarer också. Ja, det ska jag. Ja. Men tipset han gav mig. Du borde sluta spela padel. För mig får du gärna fortsätta. För mig är det minst jag sa ju att jag ville att du skulle fortsätta. Lagde vi den in med sån här supercoach-tips. Det är ofta han... Hur hade du valt att coacha han idag? Idag, när han möter er. Idag när han möter mig. Ja. Svårt bara. Det är som... coacha IFK mot Barcelona. Det finns inte så mycket att säga. Mm. Bara gå in och ha kul. Njut för varje boll du får. Nej, jag skojar. Kommer bli tufft. Yes, not! Men du får 150 lax. Om du hoppar i och drar. Över tillbaka. Upp hit. Vem betalar det? Förbundet. Det finansierar jag. Vad liksom sponsrar din Linus är sponsrad. Eller? Ja, det är några CH där på slutet. Tror jag 8-9 stycken. Det är han och alla Jerf Avenue. Johan har Jerf Matilda och Rasmus. Varenda benät på Toren är avundsjuk på Johan. För han har Jerf Avenue. He got contacts, you know. He's been to the Bulldogs. He's been to the college. 306 baby. We out here. Are you there? I'm here. Va? Amo, nu kör vi. Nu är klockan 11:20. Match om ungefär 2 timmar. Nej? Jo. Mot Forsfrost. Jag vill att du filmar Forsfrost. Se på myggorna på de två jävlarna. Jag vill veta vad de säger. De är de två smutsigaste på Toren. Efter systrarna. Nej, men det här är mina brorsor som jag tränar med varje dag. Det är speciellt för när man tränar så mycket med varandra, man kan varandras svagheter. Så det kommer bli jävla mindgame där ute. Och framförallt, det blir en mental match. Vi ser, det är alltid intressant så här. Lägg på dem myggor, det är kul att lyssna på i efterhand. Mamma, ciao. Det här får inte bli illa. Sant, okej, då kan vi bara lägga upp hela gameplanen här. Allt på Hammy. Allt ska på Hammy, varenda boll. Ja. Även om det är ett upplägg, jag bara får över den på Hammy. Jag kommer bara se zonen. När ska ni börja värma upp då? Nej, snart tänker jag väl. Snart. Det är kul att kunna vara uppvärmd i tid så man kan gå in och bolla in lite om man får lite extra tid. Vi kör inte samma ritual som Victor och Pierre som toalett. Jag måste faktiskt på toa. Varför då? För att jag måste bajsa. Aha, okej. Okay. Tjena Marisa. Linda, fixa skorna. Linda, fixa. Ska jag linda bandana? Dricka får vi här. Jag vet, men har du tagit dricka? Har du fyllt? Nej, det står ju vid barnen, så det kan jag sträcka med en hand bort. Jag vet ju, man får ju vara din assistent lite. Partner och assistent. Ett undantag. Ja, det var inte. Det är bra. Jo. Ja, nu är myggar det. Det är helt lugnt. Måste jag sköta mig, det är inte bra. Du får fråga råd om lov bara. Men han är ingen player. He's a player on the streets. Fucking stel alltså. Testa att vara 2 meter lång. Känn på livet ändå. Nästa gång gör vi det. Leder och allting. Känner mig som en sån här boxare som ska linda knogarna. Om jag möter han innan, ja, jag har 10-0 i rekord. Nej, kanske inte SPT, men Hami var min
min, vad ska man säga, mäste motståndare förra året. Han var den jag mötte flest gånger av alla. Och hur många gånger var han? Han kämpade varje gång. 10 hours. Eller, inte, kanske inte varje gång kämpade han. 10 hours. Men, maximum. 0 gånger var han. Som Pierre sa. Han med en ultimata. Vad händer om han vinner motståndare? Ja, man får inte släppa till och tappa fokus liksom. För vad händer om han vinner? Då vet man inte hur man kommer liksom må de kommande månaderna. Jo, det vet jag. Man kommer inte må bra. Det... Ja, det är väl obvious. Men jag tänker det finns ju olika nivåer av dåligt. Sant. Det är riktigt illa. Ja. Ja, nu får vi leta efter Linus. Har du sett han? Nej. Han kan vara precis vad som helst. Det är som är. Han kan typ bara på, i shoppen och kolla efter nya skor. Där har han. Jag vet inte vad han gör. Han är klar. Vi kommer nog bli en bra match. Vi har bokat banan nu. Jag och min partner, vi har bokat matchi. B-klass. Played, B-klass. Jag visste det. Jag får dra det här rankingkortet som han ville. Hamid, det är faktiskt... Jag passar på att tacka kameran för att jag ska få möta Porsche Frost idag. Oj, och Lea. Tunnel. Who do you play with? The Machine. The Machine. The Machine House. And you're gonna play with the microphone? Ja. Yeah. Fick vi bolla in eller? Nej, vi fick inte. Skämtade han eller? Nej, jag sa att vi hade bokat det. Gå in i matchen. Matchen. Hacka. Vi pratar med Adam. Adam Knutsson löser det till oss. Vi får ta singelbanan. Men de är upptagna också. Det är så Jonas som är alltså. Jonas och han hästar på singelbanan. Man tappar ju konferens och smashar igen. Där är ju bollar ju. Next year, Mr. Force och Rocka Ford. Breaking news. Bra. One more aggressive and I smash. Ja, nu ska vi få en bra match alltså. På bästa maskin vinner. Peace out. Hälsa välkomna till den här åttondelen som ska bli väldigt spännande följa. Arne Gustafsson och Hamid Gollestan spelar tillsammans mot favoriten i den här matchen då, Linus Frost och Johan Fors. Kul att se Hamid Gollestan, tycker jag. Jättetrevligt, jättekul. Man har härlig energi på banan och det är en humörspelare tror jag lite grann. Ja, mycket så. Hörs och jag tror att en del gillar honom, inte hans stil, men många gillar ju att se honom. Utan vi går direkt in på... Når han den? Ja, det gör han. Han gör det. Når han den? Ja, det gjorde han. Det är den på... det är spektakulärt såklart. Smäll den då. Nej, det gjorde han inte. Han spelade lugnt. De vinner den poängen och det där var nyttigt för matchen. Ja, det var det. Och dagens högsta vrål på läktarplats. Vilken läcker boll, Susanne. Ja, det var det verkligen. Verkligen. Och jag tror Frost blev lite lurad där också, hur Adam la. Det var läcker boll. Nu hörs han. Va.
han sätter den och det är modigt att ta den. Sätter bollen mot sig har de i golden point. Ja, han står kvar där och knyter näven. Sika lite. Det är kaxigt att slå den. Och Linus Frost går bort till Havle Rabun och säger till honom, får han hålla på sig där hela tiden? Alltså jag börjar tröttna på det. Jag ser att Linus står och pratar med Havle Rabun, för Hami tycker om att tilta motståndaren. Men Havle är här och har full koll och han kan prata med Linus Frost också. Nu försöker han lugna ner Linus som är ganska sur just nu på Hamis beteende. Killar, har ni något att säga om matchen eller sitter ni mest och käkar? Jag kämpar mest med mina rymdpisnudlar. Sjukt svåra att få upp. Men det är klart bästa åttondelsfinalen här faktiskt. Enda som är riktigt jämn nästan. Och första set, det var ju nästan som Hami och Adam var lite hetare, men på något sätt lyckades de snubbla bort det. Och sen tidigt break nu i andra, i baken. Så jag tror de får svårt att komma i kapp efter det här. Men jag tycker de spelar bra. Ja. Vad tråkig analys. Ja, vad ska du säga? Vi inte bara direkt på den här. Ja, okej. Okej, nu är vi väldigt nyfikna på att Victor ska referera roligt till den här matchen då. Men det är ju kul, det är mycket hets och det är mycket känslor och... Och det är väldigt roligt i och med att liksom han, Johan och Linus känner varandra väldigt bra. Men ändå så blir det men mycket hat och känslor på banan. Det är ju jävligt kul att kolla på och det är mycket folk här. Den var ju nära att explodera där ett tag. Nu har det lugnat sig lite. Förvånande att det... Det kan vi säga också. Jag vet inte om du fick med det, men det var ju ett rätt känsligt domslut där. Ja. Fick du med det på film eller? Nej, men... Den var ju rätt avgörande på första set. Ja. Ingen är ju riktigt överens om hur den bollen var egentligen. Men så här, domaren gick in och tog den. Vi får gå hem och kolla på streamen hur den var. Du kanske kan klippa in den. Ja, ja, de har initiativet. Oh, han slår den. Han tar den. Jag tyckte också att Fors boll var ut. Nej, den var inte ut. Den satt. Satt den? Ja. Jag vet inte om perfekt. Vi kan få repris på den här, men det är inte så mycket att göra. Det här är typiskt också. Hami säger, den är ute, den är ute. Nej, den var inte ute. Den var riktigt perfekt länge. Men ja, det ska bli intressant att se. Sånt här är alltid kul när det händer. Det är svårt att säga. Nej, jag vet inte hur de diskuterar. Havle Rabun in igen. Han får jobba för pengarna här nu, Havle Rabun, i den här matchen. Vad kommer de fram till? Hami pekar på oss och tycker att vi ska kolla på det pris och sånt. Men det här är någonting som... Det är ingen var. Det är ingen... Jag tror inte han pekar på oss, va? Nej, alltså Hami pekar på oss. Ungefär ska vi kolla på det prisen, tror jag han menar. Eller... Han ger sig inte här riktigt. Jag vill höra lite grann vad beslutet blir. Om vi får någon uppfattning om vad det blir för beslut på den här. Nej, det tror jag inte. Jag tror det är 5-4. Ja, jag tror de dömer den. För Linus och Johan ser lugnast ut och Hami ser upprörd ut. Vi har 4-5 då. Eller? Nu missar ju varje retur. Han är ju 6 meter lång. Han ska inte behöva fuska igen, eller? Nästa, exakt. Vi är bättre i deras ögon, måste vi släppa. Ja, exakt. Är den inne den smashen? Härifrån. Jag tycker den är superdyp. Är den inne? Vad sa du? Sätt att avgöra den här matchen. Linus Frost får en topspin kicksmash som går ut. Och vi tackar för underhållningen. Mm.
missar fem golden points med samma fucking backhand grundslag i nät. Det är helt otroligt. Vad säger du? Jag säger bra match, tuff match. Snabba banor. Svårspelat för alla fyra. Så vi drog det längsta strået, men jag tyckte det var en bra match faktiskt. Riktigt bra. Mycket tempo, sen var det svårt liksom att bygga upp bollarna riktigt. Det var mycket liksom, servade du bra så att den första volley hade du upp, ja. Hade du upp till 20 för att du skulle vinna bollen liksom. Ja. Lite så, men ja. Bra spel tycker jag. Bra utifrån förutsättningarna från båda. Mycket. Efter matchen. Mm. Det är skönt. Lättnad. Det var tufft alltså. De hade oss. Verkligen. Båda två spelade riktigt bra. Så vi var ju tvungna att verkligen spela bra. Och det blir alltid som, alltså, mycket känslor när vi spelar mot han. Alltså så är det. Men jag tycker fan han blir bättre på liksom och vända de känslorna till något positivt nu också. Alltså bara för ett halvår sedan. Den här matchen skulle han kasta iväg direkt efter första set. Eller hur? Eller hur? Jag håller med. Jag ser en jättefin utveckling. Alltså efter första set så det kunde lika blivit 6-0 för ett halvår sedan. Men nu är de precis där. 6-4. Så att, ja. En fråga. Det omtalade domslutet. Smashen? Ja. Min hårda smash. Din... Ja, precis. Solklar. Solklar ute. Inne. Vadå? Det såg ut som att han räckte med sparken, menar du? Nej, jag får ställa på en fråga. Jag är jätte... Det ska bli spännande att se på videon. Ja. Om den är ute så blir jag väldigt chockad. Men du, grattis. Tack med dig. Grym match. Ja, det var kul. Nice. Jag älskar dig också. Hami vill ju inte prata med mig. Så vad har du att säga om hans match? Jag tyckte Hami spelade bra. Det var lite mycket missar i nät i och för sig. Mot vad det brukar vara. Det var det faktiskt. Men generellt tycker jag att de gjorde en bra match. Det var tufft. Utan utspring så är en sån här match jävligt tuff mot de två. Mm. Så, ja. Sista meningen är viktig. Ja. Paddelförbundet, sista meningen är viktig. Det är så roligt att han tror att paddelförbundet tittar på det. Ja, exakt. Jag kommer att skicka det. Fastnar i spammen. Du, domslutet där, var den inne eller ute? Du får vad säger. Den var inne. Den var inne. Ja. Han spelar bäst i hallen. Jag tar på mig, alltså 95% av förlusten tar jag på mig. Han var, ja det var, ja, VPT-klass. Det måste du ha. Han brukar vara näst bäst i Östergötland och jag bäst, men idag är du klart bäst i Östergötland. Vad har du att tillägga om matchen? Hur kändes det? Alltså det är ju tajt och små marginaler. Det känns som vi är lite bättre i första set långa stunder, sen så får de med sig det och är bättre i andra set. Så att det blir ju, jag vet inte, alltså det är några bollar ifrån, vi har breakball upp till 5-4 eller 6-5 eller vad det är. Och Hami missar. Hami missar. Det var mycket Hami missar idag. Nej, det är ju alltså, lite flyt där så vinner vi första set och då är det en annan match. Är det liksom andra gången nu? Ja. Senast mot Stjärna Bonfré är vi bäst i första set också. Exakt. Nej. Någonstans får man skylla sig själva. Ja, så är det. Det är upp till oss. Hami! Var lite glad! Domaren dömde in då. Han dömde in? Ja. Men nej, jag tyckte det. Vi kör en intervju nu. Procent. Vem tycker den är inne, vem är ute? Det är omöjligt att säga om den är inne eller inte. Men det är bara för det är Hami som spelar. Ja, det, men han kan inte döma ut den därifrån. Nej, det går inte. Det är det. Jag tycker att det är orimligt. Men vad tyckte du, den var inne eller ute? Jag tyckte den var ute. Ute? Ja. Du är den första som säger det. Ja, men jag tyckte det. Ja. Tack. Jag måste backa här. Free min bro. Vi, min broder blir det på Insta. Vi ska nu. Göra namninsamling. Yeah. Ja, spela on time, det de fyra lika. Jag ska kolla upp det. Har du rätt så... 2 timmar sedan match. Vad har du landat i? Var bollen inne eller ute? Jag kan inte se det, men jag vet att domaren gjorde fel. Och han är fick av Viktor.
Och inte bollen var typ en hel kebabrulle inne, det är helt sjukt. Det kunde vara du, eller? Det kunde vara du. Tack domarförbundet. När du lämnar handeln, några sista ord. Tack Jesus, Tuna.